Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Idag har jag en fullspäckad dag så jag tänker att ni får följa med. Jag sitter i bilen nu, klockan är 9:55 och jag sitter och väntar på att Åhléns här bakom ska öppna. Så ska vi gå in där. Innan det så har jag bara tagit mig hit till Eskilstuna. Jag har varit i stallet och hämtat ridhjälmen för vi ska också ut och rida lite idag. Men vi börjar här på Åhléns och det jag ska göra på Åhléns är att köpa en plastblomma till mitt kök hemma. Sen ska vi åka vidare för att jag ska fixa naglarna. Jag har ju varit här förut och kollat på plastblommorna och jag tror att det var den här jag kollade på då. Så vi tar den. Jag har lite bråttom eftersom att jag ska åka och fixa naglarna. Så vad den kostar. Den kostar ingenting. Vi gillar saker som är gratis så den tar vi. Nej, men vi ska hitta en kruka till också. Det är bara att den här måste ju gå ner i den krukan vi hittar. Men jag provade en kruka som stod här borta förut. Så vi går och kollar om den står kvar. Här var en massa krukor. Och jag tror att det var den här grå jag testade förra gången. Den passar ju perfekt. Det kör vi på. Det var ett snabbt ärende. Men blomman fanns. Så det var bra. Nu ska vi dra vidare till Tuna Park. För att 10:30... så har jag min nageltid där, så att det är lite bråttom. Jag ska hinna gå på toa där också, tänkte jag. Så vi hoppar in i bilen och kör vidare. Jag är framme i Tuna Park nu och jag har en kvart på mig när jag skriver naglarna. Och min kusin skickade mig ett par byxor från Gina som hon behöver lämna tillbaka. Så jag lovade att göra det till henne. Så vi springer och gör det först, så har vi det gjort. Det är tråkigt. Så det är skönt att ha det tråkiga gjort. Sen ska vi kolla efter läppglans. Jag ska kolla efter en ljusstake. Och jag ska hinna gå på toaletten som jag sa förut. Så vi får se vad jag hinner göra innan naglarna och vad jag hinner göra efter. För sen har jag en läkartid att passa efter naglarna. Så att vi hinner inte så jättemycket idag. Det gick bra att lämna byxorna. Jag hinner gå på toaletten också. Okej, nu är jag här och ska göra naglarna. Den här blåa trivdes jag aldrig riktigt bra med. Jag funderar på att vara tråkig och ta röd som jag tar varje gång. Eller om jag ska ta något lite ljusrosa, det brukar jag inte göra. Det är så svårt. Det jobbigaste med att gå i naglarna är att välja färg. Det finns för mycket val. Jag måste först slipa bort det gamla gellacket för att kunna sätta på nytt. Så det är det hon gör nu först. Sen kommer hon fila naglarna lite sådär innan det nya lacket åker på. Och jag valde ju röd igen. Jag är lite tråkig, men jag återkommer alltid till röd. Jag har gjort klart naglarna och det blev rött igen. Jag återkommer alltid till rött, jag vet inte varför, men jag tror att jag trivs bäst i den färgen helt enkelt. Ibland så kör jag någon färg emellan, men sen blir det alltid rött i alla fall. Så ja, jag körde ett säkert kort och tog rött. Men jag har också varit inne på att servera och köpt mina ljusstakar som jag skulle ha. Så nu är det bara ett läppbalsam vi behöver innan vi kan åka härifrån. Och vidare till nästa ärende som jag har idag. Innan vi äntligen kan åka ut och rida i skogen. Jag har faktiskt med mig matsäck. Så vi ska äta ute i skogen med hästarna. Det ska bli så mysigt. Rituals hade faktiskt inget läppbalsam. Det var en besvikelse. För jag ville verkligen ha ett därifrån. Jag vill ha liksom som en liten tub. Som man trycker ut. Men vi är vid Body Shop. Så vi testar här istället. De verkar inte ha tuber här heller, men frågan är om jag ska kolla på ett sånt här stick istället. Eller det är inget stick, det är en sån här borste som man drar upp. Jag vill ha ett genomskinligt. Det blev inget läppglans inne på varken Rituals eller Body Shop där jag verkligen ville ha. Och speciellt på Rituals ville jag ha. Men jag gick in på apoteket för jag skulle också köpa vitt vaselin. Och då köpte jag ett vanligt sånt här. Från Ako, jag har haft det här förut, det är helt okej. Jag ville bara testa något nytt egentligen. Men jag ville ha sån här tub liksom, som, för jag brukar ha i jackfickan bara, då gillar jag att ha sån. Sen köpte jag vitt vaselin och det är till mina ögonbryn som jag har tatuerat. Jag måste ju smörja dem varje dag nu i början. Och vaselinet jag fick med mig från salongen började ta slut. Och då stod det i den här bruksanvisningen
hur man tar hand om den här tatueringen, att man kunde använda vitt vaselin från apoteket. Så det blir bra. Jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd med ögonbryna. Nu har det gått några dagar sedan jag tatuerade dem. Och en tycker jag ser bra ut, men det kan ju släppa väldigt mycket färg och sådär i början, har jag hört. Så vi får väl se, jag ska ju på återbesök och då kommer de ju fylla i där det behövs och sådär. Men hittills så har jag inte känt något såhär att jag skulle vara missnöjd eller att färgen har blivit konstig eller sådär som de sa att man kunde känna. Så det känns bra. Nu ska vi åka vidare. Nu ska vi till läkaren, eller jag ska till läkaren. Så vi ses när vi kommer dit helt enkelt. Jag måste bara visa er, men ser ni hur mycket solen skiner in här i bilen? Och det ska bli så härligt att rida sen ute i solen. Det är en perfekt dag att rida ut i skogen. Och alltså, jag vet att jag har sagt det här i varenda vlogg, men jag blir så glad när solen börjar komma och våren börjar komma. Så det kommer bli en bra dag, känner jag på mig. Jag har matsäck med mig i ryggsäcken här bak. Så tanken är att vi ska äta ute i skogen med hästarna. Hur mysigt låter inte det? Jag är klar hos läkaren och tyvärr kunde ni inte få följa med in. Vilket är förklarligt när man är på ett sånt ställe. Så nu är jag tillbaka i bilen igen. Jag har klätt av mig lite, för shit vad varmt det är ute. Det är typ 10 grader ute. Så jag hade ju en lila tröja utanpå den här förut och en jacka. Nu har jag bara västen och tröjan. Nu ska vi dra till Äla och till Karro och rida. Hon skulle börja i ordning hästarna nu lite innan jag kommer. Så jag hoppas att de är typ klara. Inte för att jag är lat och inte orkar i ordning min egen häst. Jag tycker faktiskt att det är ganska mysigt i ordning hästarna. Men klockan börjar bli ganska mycket och vi vill ju hinna rida innan vi ska hämta barn och sånt där på skolan. Så jag hoppas att hästarna är klara. Jag har gjort all lunch så den är färdigpackad. Så jag startar bilen nu. Oj. Så drar jag till Karro och så rider vi ut. Ni får ju såklart hänga med ut på ridturen också. Jag är framme hos Karro nu och jag såg att hon stod här bakom stallet och höll på att borsta på hästarna. Så att hon är på väg. Jag ska gå in i deras hus, låna toaletten tänker jag. Och sen, jag kommer rida i de här kläderna. Alltså jag har träningsbyxor på mig och munktröja och en liten väst. Jag har ju också mina andra tröjor med mig ifall det blir kallt. Jag kommer inte hålla på att byta om till ridbyxor eller sådär. Alltså, vi ska luffa i skogen och jag ska rida på en islandshäst som är jättegammal. Så jag tror inte han orkar så mycket med mig på ryggen. Så att vi ska mest skritta ut och ha picknick. Men jag ska byta skor. För jag kan inte rida i gympadojor. Här har vi honom. Lurvpellen. Ketil heter han. Hur gammal är han, Karro? Ja, han är jättelurv, han har så mycket päls, han är jättegammal. Stackaren ska ha mig på ryggen, men det ska nog gå bra. Så jag ska hoppa upp nu och jag har ryggsäcken på mig. Och sen så drar vi ut i skogen. Det är så himla mysigt och fridfullt här. Det är Karro och Copexina. Jag hittar inte här så jag bara går och så får vi se vart vi kommer. Jag hoppas du hojtar till där bakom, jag ska svänga någonstans. Okej, höger här framme. Tänk att kunna göra det här varje dag. På den här årstiden i alla fall. Det är inte lika kul på vintern. Nu travar vi här. Det är jätteskumpigt. För jag har ryggsäcken på ryggen med all matsäck i. Så det känns lite osmidigt att trava så här. Men det går bra. Karro och Copexina kommer där bak också. Och nu ser jag grillstugan här framme där vi ska stanna och äta vår lunch. Hej. Nu sitter vi och äter lunch. Jag har gjort en varma koppen här. Och jag har med mig en smörgås. Och Karro har också varma koppen och smörgås. Det finns det äpple till dig också. Han är mest intresserad av det gröna gräset tänkte jag säga. Fast det är ganska brunt gräs här. De bara, vad gör vi för något egentligen? Det är så skönt att sitta här och äta. Jag hade faktiskt inte ätit frukost så jag var jättehungrig. Ketil verkar också lite hungrig. Och han äter allt som man får hålla i grejerna. Han var lite sugen på ostmacka. Men vi har äpplen så du ska få ett litet äppelskrutt sen efter. Men jag tänker på vägen tillbaka kanske vi ska, eller vi, jag kanske ska våga galoppera lite. Men det är lite skumpigt med ryggsäcken och rida, men det funkar. Vi kan testa. Så Ketil är som en så här, tänker en hund som tigger så här vid matbordet. Fast en häst istället. Ja, så är du. Ska du ha då? Äpple? Här. Ska du ha hela samtidigt verkligen?
så att du får knäppa upp din hamre så att du kan tugga. Han suger i sig. Va? Han suger i sig. Ja. Nu! Han är väl, verkligen gosig. För han har stått med så här mulen över min axel hela tiden när han har ätit. Som en liten tiggande hund. Då var det gott. Det är gott. Nu har jag ätit vår lunch och det är dags att rida vidare. Jag har kortat mina stigbräder lite för de var lite långa sist. Eller när vi red hit. Så... Jag tänkte att vi ska kunna ta oss en galopptur också, så lite kortare. Snyggt! Det var smidigt! Och ryggsäcken på. Men vi kör en vända tillbaka också. Vi ska hit! Nu har vi kommit tillbaka till stallet. Vi ser lite trött ut. Vi ska ta reda på alla grejer och sådär nu. Och det var ju lite svårt att filma medan vi red, men det blev en liten galoppsträcka. Och vi bestämde att vi ska snart rida ut igen, fast utan ryggsäck. För det var väldigt svårt och skumpigt att trava och galoppera med ryggsäcken. Och utan att filma, så vi kan koncentrera oss mer på att rida. Det blir toppen. Kom. Nu ska de få komma ut i hagen igen. Har de grimmorna på sig, Karo? Nej. Kom, ska vi ta av dig grimman. Så får du gå ut i solen. Vi ska se om jag kommer under här utan att få en elstöt. Jag sitter i bilen och kör nu och jag åkte hem och plockade upp Melissa. Hon stod klar på parkeringen när jag kom, så jag har skjutsat henne ut till stallet nu. Hon har varit sjuk i över en vecka faktiskt, så det blir första gången hon är ute på väldigt länge, så jag hoppas att hon, eller att orken räcker ikväll att rida och sådär. Det blir ett litet test, så får vi se om hon klarar det, så klarar hon att gå till skolan imorgon. Men nu drar jag hem för att jag tänkte att jag ska förbereda lite middag till dem i familjen och sådär. För jag ska åka och träna sen. Så vi får se vad vi hittar på för mat när vi kommer hem. Ni får väl hänga med och kolla vad det blir för någonting. Och sen så tänker jag att ni i alla fall får följa med till träningen också. Jag har legat och vilat en stund och vaknat igen. Och jag står nu och ska bestämma mig för vilken mat vi ska laga. Och antingen blir det någonting med kyckling. Alltså kanske bort. Eller köttfärssås och spaghetti. Jag kan inte riktigt bestämma mig. Men jag tror att det blir wok idag. Okej, det blir wok då. Så jag har skärt upp lite broccoli. Jag har kyckling där borta i stekpannan. Vi ska ha såna här, vad de nu heter. Jag kallar dem för ärtor. Babykorn och sen ska vi ha kokosmjölk i. Men det var lite roligt för, eller roligt, men det brukar ju vara såna här på när man ska öppna konservburkar nu för tiden. Men den här hade liksom ingen sån. Jag vet inte hur länge sedan det var jag använde en konservöppnare, men jag hittade den i alla fall. Så jag ska öppna den här burken med konservöppnaren och sen ska vi hälla i allting i woken. Jag håller på ska steka kycklingen först. Melissa kom hem från stallet och vi åt middag allihopa tillsammans. Och peppar, peppar, ta i trä. Men alla i familjen gillade middagen idag. Det händer inte så ofta. Dock så pillade ju barnen bort de flesta grönsakerna. Men man kan inte begära allt. Alla åt utan sura miner i alla fall. Efter middagen så åkte jag ner och tränade. Som ni ser, det är mörkt ute redan. Klockan är nu snart 10 på kvällen. Och jag var på bodybalance, så jag har yogamattan med mig här. Jag tycker det är så skönt att avsluta måndagar med bodybalance. För i slutet av bodybalance så är det avslappning. Och Sara som har det här passet, hon är så avslappnande. Vilket då är bra när man har avslappning. Men jag tycker hon passar så himla bra till det här passet. Hon är super super gullig och jag kan verkligen slappna av när hon har avslappningen. Jag älskar hennes röst när hon pratar lugnt där i slutet. Så ja, det är mest för avslappningen man faktiskt vill gå. Annars är bodybalance lite som yoga inspirerat. Och jag tycker att det är ganska skönt att träna det just på måndagar. Måndagar är ganska tuffa för mig eftersom att jag alltid är på behandling hos läkaren på måndagar. Och då tycker jag det är skönt att på kvällen ha den här stunden och slappna av.
Men nu ska jag in och lägga mig. Klockan är supermycket. Så jag tänkte att jag avslutar vloggen här. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att hänga med mig hela dagen. Och så fick ni lite häst igen. Det var länge sedan och det är många som har frågat efter. Så hoppas ni tyckte det var kul. I så fall tumma gärna upp videon så blir jag superglad. Och prenumerera inte på kanalen så tryck på den röda prenumerationsknappen. Så blir jag också superglad. Så ses vi i nästa video. Hejdå!